Karlstad växer. Det byggs på många platser och stadsbilden förändras hela tiden. Nu har kommunen lagt fram ett omfattande förslag på hur man vill att centrala Karlstad ska förändras de närmaste 15 åren. Ja, vi har identifierat 5 stycken delområden som vi vill jobba vidare med. Och det är ju runt Karlstad C där det kommer hända saker med resecentrum. Och där finns också möjlighet att bygga mer. Och vi tror att vi kommer att göra en detaljplan här som möjliggör en fortsatt utveckling med mer bebyggelse. Sen har vi området där regionbussarna är idag som blir ledigt för annan markanvändning. Så där tror vi också att det finns utrymme för mer bostäder och mer handel i den här delen av stan då. Sen har vi området runt biblioteket som är ett väldigt attraktivt läge nära Klarälven där det är mycket ytparkering idag. Den ytan tror vi man kan göra bättre med mer publika funktioner, men om man gräver ner bilarna eller bygger p-hus så får man loss marken för annan användning. Och sen tror jag att det finns utrymme i miljön kring gamla fängelset att göra mer. Och man skulle kunna komplettera med mer bostäder där för att få en tryggare miljö dygnet runt. Och också kunna lyfta stadsrummen i det området i närheten till Promkanalen och få det bättre. Och sen har vi en som är utanför den här bilden då, i Haga entré, som är ett pågående bostadsprojekt kan man säga, som också är med som en av de här 5 områdena då, med ett större antal bostäder. Det som är närmast i tid har jag förstått är resecentrum. Ja, resecentrum har en tidplan som är ganska så bestämd där vi försöker följa med Trafikverket och göra de här förändringarna samtidigt då. Det kommer ändras i spåren, man kommer göra en mittplattform och man kommer ta bort något stickspår och så. Karlstads kommun har som mål att befolkningen ska öka med 1% per år. Och det här medför att man måste bygga i genomsnitt 500 nya bostäder varje år. I visionen för Karlstads centrum så ingår bland annat 1000 nya bostäder, ett nytt resecentrum, flera torgområden och gröna ytor samt minskad biltrafik i centrum. Jag tycker i grunden att det är bra att vi utvecklas och vi utvecklas på många bra områden nu där det inte har byggts tidigare. Jag tror de flesta tycker att det är positivt att vi utvecklas och fler vill bo i den här stan. Vad är de största förändringarna då i den här visionen? Rent visuellt så tror jag att mycket kommer handla om det som sker kring resecentrum i framtiden och hela Tåg i tid-projektet där vi kommer få samla även bussarna vid tågstationen idag. Och därigenom kan vi också utveckla kvarteret Älgen där som bussarna är idag. Vi får en mer sammanhållen kollektivtrafik i Karlstad. Och så kommer också Hamngatan, om det här förslaget blir verklighet, se lite annorlunda ut. Blir mer trevlig, mer en stadsgata istället för en genomfartsled som det är idag. Vi bygger ju broar och anslutningar till andra ställen om man till exempel ska ut på E18 så man inte behöver åka där. Ska man åka i Tingvallastan så ska man ju ha sin målpunkt någonstans i Tingvallastan i vår önskan. Och sen också att vi kompletterar med bra parkeringsmöjligheter i de olika entréerna från de vädersträck man tar sig in i stan på. Många tycker ju att Karlstad har ett ganska tråkigt torg, men det finns planer för det också? Ja, vi snuddar i det i den här stadsdelsvisionen för Tingvallastaden. Men det pågår också ett helt separat arbete med just torget, hur vi ska fylla det med framförallt mer liv och rörelse. Men i det här så resonerar vi en del om vart bussarna ska gå till exempel, som är en förutsättning för hur vi kan utveckla torget i framtiden. Vad finns det för hinder för det här? Ja, hinder är ju, kommunen bygger ju inte allt det här själva utan mycket är ju privata aktörer som behöver se ekonomi och klara av och utveckla de här om det är så i kontorshus eller bostäder. Så det är klart att en vikande marknad är inte bra för oss i det här avseendet utan vi behöver ha ett fortsatt högt tryck. Att befolkningsutvecklingen skulle avstanna är ju ett annat hot mot att förverkliga det här. Underlaget till den nya stadsdelsvisionen har bland annat tagits fram genom förslag från Karlstadborna själva och olika typer av analyser och utredningar. Den 10 oktober till den 14 november så ska visionen ut på samråd och där ska Karlstadborna själva få säga sitt om förslagen. Ja, första steget nu är att vi beslutar om att den här förslaget ska ut på samråd och då hoppas vi få in mycket synpunkter från Karlstadbor och näringsidkare med flera. Och efter det så tittar vi på de synpunkterna, eventuellt gör om och sen så går det vidare för antagande.